välkomna tillbaka. Det verkar som vi möjligen har fått kontakt med ljusvarelsen Elijah. Ljusvarelsen, jag vet inte vad det är, men det är den här Elijah är det. Och Elijah talar alltså via Helena Montelius här. Är du där, Elijah? Vi är här och vi hälsar dig och alla er här i studion. Och alla er som ser det här på era tv-apparater. Vi hälsar er. Och det budskap vi, Elijah och många ljusguider med oss vill förmedla till er är att ni ska se och förstå att ni alla här söker samma sak. Ni ser en motsättning här ikväll. Ni ser en separation. Och vi skulle vilja säga att alla ni som har talat ikväll, alla ni som är här, egentligen söker samma sak. Vänta, Elijah, får jag ställa ett par frågor? Jag är ledsen att avbryta dig. Var befinner du dig just nu? Vi befinner oss i kan kalla det en bakomliggande verklighet. En högre dimension, en dimension av en snabbare vibrerande frekvens än det finns inte er på kartan. fysiska. Det finns inte på kartan uppenbart. Hur är stämningen där borta? Här är stämningen alltid kul. Ja, jag ser det. Jag ser det på kosmiskt party. din kropp där. Du, hur ser du ut, Elijah? Om du skulle kunna se oss skulle du förmodligen se oss som ett sorts ljussken. En sorts energi som rör sig. Vi har inte en kropp så som ni har. Nej. Sitter och luras här. Du, vänta Stanley. Känner du till en kille som heter Ambres? Mhm. Det gör vi. Va? Ja, Han är kollega med dig. det kan vi kalla det för. Du, hur skulle du råda oss att rösta i EU-valet? Ja, du är inte den första som frågar. Vi har fått frågan på flera föredrag. Och som vi ser det är EU ett naturligt nästa steg i er utveckling. Där ni kommer att gå mot ett mera globalt Men vänta, ska vi samhälle. rösta ja eller nej? Varje själ väljer naturligtvis själv. Ja, men vad tycker du? Vi föreslår att rösta ja. Får jag fråga med dig Ja, varsågod. en sak också? Har du kontakt med alla som har gått bort? Eller är det bara vissa utvalda? Det här var någon som Robban kände som... Ja, det var snickaren. Det var snickaren där. Ja. Eller Han är ju rejält han som får över. ner i snickaren nu. Han är ju synnerligen avliden. Men Ja. har du kontakt med folk som har gått bort mera nyligen? Var en svår fråga. Vi har kontakt med vissa själar som vi samarbetar med. Aha. Vi har kontakt med Helena. Vad är det för typ av ungefär själar som du samarbetar med? Andra vägledare och lärare kan vi Jaha, säga. så Vi meniga kallar elever? oss lärare. Ja, som meniga människor, de har du ingen kontakt med? Jo, Jaha. det har vi. Vi är här nu ikväll. Vi samarbetar med Helena och träffar många tusen människor. Stanley, vill du fråga Elijah något? Passa på. Ja, det är bara så här att om hon hade varit riktigt besatt utav en andemakt nu, en riktig Elijah från ovanför mänskligheten, då hade hon inte talat med den här rösten. För att jag känner till hur det går till när det är riktiga sådana här företeelser. Hon sitter bara och spelar. Hon är en duktig liten teaterkvinna. Nej, hon är dålig. Hon spelar ganska dåligt också. Ja, mycket dåligt. Ja, det här är bara Jag hade manipulation. väntat mig betydligt Är det, mer. är det ingen ande? Det är ingen ande. ande. Jag känner igen när det är riktiga andar. Akta så att jag sätter andar i er också. Nej, det där, finns pojkar. ingenting utav övernaturlighet i Det det är här. inget som går att driva ut då? Nej, det går inte att driva ut ens. Hon är en snygg, trevlig tjej Ja. som tror att hon kan Okej. lura oss allihop. Elijah, vi tackar för ditt besök. inte Hälsa tänka dem där hemma som Bertil Bo sjöng redan. Vi ska gå vidare i den här exposén. Ja, fråga då.
Du får fråga en fråga nu. Om du ger fan i att bua hela tiden. Okej, jag bara frågar. En fråga. Om du ger fan i att bua. Bra. Jag undrar hur prästen kan veta att... har man inte tro på det här med andar och sånt, han kan veta att just att det är en ond ande som har kommit in i Helena. Jag sa att det var ingen ond ande, för det här är en snygg och trevlig tjej om du buar mindre och lyssnar så kommer du att hänga med. Det var ingen ande, sa han. Men det här var bara ett psykologiskt tricks, knappt det. Men hur kan du vara säker på det? Jag har ganska stor livserfarenhet. Jag har jobbat i Indien, i Pakistan. Jag har stött på riktiga andebesättelser. Men vänta, jag orkar inte snacka om vilka som är riktiga andar eller inte riktiga andar. Själv tror jag inte på andar överhuvudtaget. Jag vill gå vidare i den exposén. Nej, men jag vill också säga någonting. Jag tycker den här diskussionen är tvivelaktig. För här är ju liksom två tvärsäkra personer som talar emot varandra. Det är ju, jag menar, det finns inget kunskapsteoretiskt djup i det här. Jag menar, hur kan de veta att de vet vad de tror att de vet? Jo, men vänta, vi säger bara emot varandra. Diskussionen om andar nu. Andar, det... Jag ska förklara. Ja, vänta. Nu ska jag gå till en man som sitter här, som enligt sin egen presentation, som jag har sett skriftligt, är den internationellt kände föreläsaren, författaren, terapeuten och läraren inom regressions- och polaritetsterapi. Läraren och konsulten inom vedisk astrologi, kabbalistisk tarot och numerologi. Dataprogrammeraren inom astrologi och auktoriteten inom alla former av metafysik och kosmografiska konstarter. Anders B. Johansson, han sitter här. Ja, jag förstod att det skulle vara populärt. Detta, mina damer och herrar, är... Det låter som om Anders vore en renässansmänniska. Var börjar vi, Anders? Ska vi börja med sambandet jorden, andra planeter? Ja, det är ett mycket bra utgångsläge. Låt oss först och främst säga att alla människor är definitivt medlemmar av 12 dimensioner. När ni är nere här på jorden i den kroppen ni har. Ni är nere på jorden i en inkarnation. När ni lämnar den så tar ni ett medvetande, ett minne med er in i nästa inkarnation när ni kommer tillbaka igen. Det finns ingen själ i det här rummet som är ond eller god. Själen är en del av Gud. Alla är en del av Kristuskraften. Försök inte köra några energier på att det är onda eller dåliga energier. Alla tillhör Kristuskraften. Berätta, Anders! Det är min tur. Du väntar. Det är min tur. Programmets nu är det så här, va? Att jag får Anders, gå emot dig. berätta om pyramiderna. Det tycker jag är häftigt. Jag kommer dit. Nej, men jag vill inte hoppa, för det här kan låta som en halvtimmes föreläsning på mig. Det orkar vi inte med. Det är nämligen så här, att allt som hänger ihop, som vi ser i den fysiska världen, det ni kallar historia, det ni kallar andra dimensioner, det ni kallar att ni tror och inte tror, ni kallar det vetenskap. Ni är materialistiska vetenskapsmän. Först när ni kan bevisa någonting under årtusenden, ni ser någonting återkomma i historien, någonting som har återkommit i er själva, när ni igenkänner er själva historiska perspektiv, när ni igenkänner när ni kommer på platser på jorden som ni är hemma på. Inte ta pyramiderna nu. Nej, jag vet inte grann. När vi kommer in... Det som händer i Indien, att du anknyter till Veda och hinduismen. Och man behöver inte gå bakåt i årtusenden. Men vänta! Utan titta på vad som händer. Lyssna nu! Ja. Berätta om pyramiderna! Det är nämligen Ni så kommer här, gilla det här. att NASA har nyligen publicerat 66 000 fotografier som finns på Jet Propulsion Laboratory i Los Angeles. I de här finns över 700 bra bilder på pyramider på Mars. De här pyramiderna är 3 kilometer höga. De ligger med samma konfiguration som pyramiderna i Egypten, i El Giza i Kairo. De pyramider som finns i Bermuda-triangeln, de pyramider som finns i Mexico City och de pyramider som finns i Peru. På vår planet och på planeten Mars och på planeten Jupiter, på den 19 graden norr om ekvatorn, har vi alla energiläckage. Vi har en stor krater som läcker energi ute på Hawaii på 19 graden. I Egypten har vi pyramider på 23 och 30 graden. Vi har pyramider i Mexiko. Och det visar sig, när NASA nu skickar ut sina forskningssonder från 1975 och framåt, så har alla tagit med sig fotografier hem. Ryssarna känner till de här pyramiderna. Vi vet att det finns pyramider på alla planeter. Vi vet att det finns ett energinätverk kring våra planeter. Jag hade talat om det förut. Ja, men du har inte läst de hemliga rapporterna som Hoagland. Hoagland gick in på FN 1992. Men vänta, varför, om det nu är så här, varför har de hemlighållits? hemlighållits? Det vet du, det är självklart.
Därför Nej, det att vet jag inte. ingen Därför jag inte människa frågar. kan få kunskapen när de anser att det rycker upp politiska, ekonomiska, sociala situationer som rubbar den kulturella situation som Och råder i om det landet. finns pyramider på månens baksida eller vad det nu är, hur skulle det påverka den socialdemokratiska regeringen Ja, men i Sverige? tänk på filosofin, politiken. Nej, men tänk på vänta, historien. svara! Svaret är att om du ger ut en sanning som inte hela massan kan ta på en gång skapar du psykos. Du skapar störningar i massmedvetandet. Hela För massan kan inte ta, men du har klarat av det utan att bli Du psykotisk. sitter ju och snackar om det nu. Det Ja. måste vara Men ganska du- allvarligt. Hur har du klarat det utan att bli psykotisk? Nej, vi vet alla nu, därför att det läcker både i Amerika. Hur har du burit dig åt? Nej, Om går nu inte att sprida. massan inte jag kan har ett klara föredrag det. om det här i 24 år. Hur har du burit dig åt? Om massan inte kan klara det utan att bli psykotisk, hur har du ju klarat det? Jag säger att kunskapen ska ut. Det är de En som gång sitter... till. Om massan inte klarar det utan att hamna i psykos, hur har du klarat det utan att bli psykotisk? Därför att jag kommer ihåg mina tidigare liv, Där andra har du- inkarnationerna. Där Därför har att du du denna kommer ihåg dina elitism. tidigare liv. Nu börjar jag också hålla med Stanley. Där har du Jo, elitismen. för fan. Och hela detta överförmynderi gentemot de vanliga människorna. Och det är det som hinduismen bygger på. Och det är Vänta, det hela det är skit i att vill hacka på liksom bygga upp. hinduismen nu, Ja, Stanley. men det Spara är det. New-Age-rörelsen. Det är ju det de vill liksom återskapa här Ja. i Stanley, västerlandet. det är bra. Det är bra, vi är Ska vi överens. ta in psykologihistorikern Max Stjernberg ett tag? Hur ser du på det här tvärvetenskapliga arbetet som Anders har utfört? Jag tycker att de verkligt farliga det är inte 100% skalningarna utan det är 95% skalningarna. För 100% skalningarna de skrattar vi bara åt, men 95% skalningarna de kan bli överläkare i psykiatri. Va? Till exempel Sankt Sigfrids sjukhus i Växjö har kanske den största stjärnparad av galningar här i landet. Va? Där finns folk som inte talar om pyramider på Mars. Men kan vi stanna här och Ja, i studion nu? Om Ja, du har ja. någon vendetta med någon jävel vid Sankt Sigfrid får du ta det okej. på fritiden. Bra, bra. Nej, ja. Ja, men jag ska Nu berätta. frågar jag dig om de här tvärvetenskapliga teorierna här. Ja, men den ena är liksom, den ena är lika galen som den andra. Det är bara somliga är lite skickligare än andra i att kamouflera hur galet det är. Vad säger du? Ge mig ett svar du. Om jag säger att jag kommer ihåg när jag låg i livmodern så blev min mamma våldtagen. Sedan så tittade jag ut så här genom livmoderns öppningen och så fick jag se sädesuttömningen. Om en psykiatriker får sina patienter att tro på det, tycker du det är bättre än det som nu den där mannen har Nej, berättat? du vänder på resonemanget. Själv kommer jag ihåg när jag for genom min fars sädesledare på full fart. Ja. Och jag var bara halv då, men jag är påverkad av att sitta i den där jävla pyramiden där borta. Det börjar. Läkaren och ufologen Raunilena Lukanen har i sina studier lyckats kartlägga en rad olika rymdvarelser. Vilka är de här olika typerna? Jag kom just hit direkt från USA. Jag var i en så kallad konfidentiell vetenskaplig konferens. Jaha, Och vi vad handlar den om? diskuterade- Det handlade självklart om ufona och humanoiderna. Och vi diskuterade till exempel NATO-rapporten som man har redan avslöjat i Omni-magasinet till exempel i Men april i år. vänta. Det här är en diskussion för de som håller på och tvistar om de här olika rapporterna. Nu frågar hur ser rymdgubbarna ut? De ser ut delvis som du. Du kunde vara en. Absolut. Jag kanske är en. Akta så att det kommer att ta dig! Med det här laservapnet. Ja. Sen, de ser ut som E.T. och Spielberg fick ju $2 miljoner från NASA för att De ser göra ut- de ser ut filmen som Encounters of the Third Kind. De ser- Där ser du den lilla rasen. Jag fick just nyligen från Ryssland en papper från ett vetenskapligt papper. De hade ritat flera utomjordingar. De ser icke ut som du eller jag. De kan ha 3 fingrar, 4 fingrar. De är små, de är stora 3-4 meter med 3 ögon. Alltså de kan se ut som... Långa Ja. också va? Jo, 3-4 meter långa. Många är långa och svåra att fånga. förlåt. Har de antenner också? Det finns såna också enligt rapporter.
Det är just det Vilken att man Rapporten, latterliggör vad allt. baseras den där Ni gör rapporten? alla skrattbara därför att vi tror att intelligens i rymden måste ha 5 fingrar, små ögon nej, och nej, tänder. nej, tror jag inte Intelligens i rymden kan vara i vilken form Jag tror det som helst. kan se ut som en delfin, Volvo till exempel. Amazon. Det kanske är en Volvo Amazon som har intelligens i rymden. Det vet inte du att det inte är. Jag vet ingenting, men jag säger bara vad jag har läst, vad jag har upplevt, och det som var viktigast i konferensen var att alla världens religionernas dogma faller ner om man avslöjar alla saker. Du, de här människorna, när nu kommer i alla olika sorter. Kommer de som vänner? Ja, det gör de absolut. Deras message är love and light. Jag vet inte vad det heter på Talar de Ljus och engelska? kärlek. Nej, vad talar de för språk? telepati. De tittar på dina ögon och de vet som jag vet just nu. Men om de inte har några ögon, då? De har ett De tredje har öga i så ögon, fall. även 3. Tredje öga. Hörru, Bibeln förklarar vad Eller det så här är. använder de bruna ögat. Får jag tala om vad Bibeln säger att det här är? Det här som du talar om, det är onda demoniska krafter. Lyssna noga. Lyssna noga. Vet du vad? Alltså, Ständigt. jag Vi har tror så här. hört det Nu måste... 2000 Nej. år. Okej, Du, vet du då vad? kan vi tala om. 2000 år, det är Rymdskepp gammalt. är icke ont. Flygplan är icke ont. Bakterierna är icke ont. Kyrkan har alltid sagt i kyrkans historia att alla tekniska fynd är onda. Nej, men de finns det har vi inte humanoidernas obduktionsrapporter Men som jag har däremot själv sett så är avslöjar- ingenting ond. Du är Vänta, inte ond. hörru, vem har... Humanoiderna har... avslöjar det. Vänta Stanley. Obduktionsrapporter. Det är inte Har de många som obducerat vet. varann, eller? Nej. Alltså, Människorna observerar. amerikanerna har obducerat och de Utomjordingar. har en anatomi som är icke som Ja, din men vad är det eller för min. nyheter i det? Människor obducerar varandra jättelänge. Nej, jag talar om ET-rasen. Jag talar om rasen som kommer från Okej, vi fortsätter grälet ett tag, men ni ska få titta på härlig reklam. När vi kommer tillbaka ska vi resonera om sex i rymden. Det har nämligen, vänta nu, det har nämligen enligt några av gästerna förekommit snusk mellan människor och humanoider. Och de har fått barn ihop, vi är strax tillbaka. Ni får hela historien då. Ja, välkomna tillbaka till familjeprogrammet Diskutabelt som handlar om frid i själen ikväll. Och vi ska strax gå vidare och ge fler detaljer om de här rymdgubbarna som Raune-Lena. Jag tycker det är så kul som hon har hört talas om. Det är så kul att få mycket detaljer. Ju fler desto bättre. Då går det att kolla sig. Men vi snackar om sex i rymden och då finns det något som heter månmedicin. Jag är inte så jävla påläst på månmedicinen. Ja, det är inte sex i rymden i alla fall. Vad är det för något då? Månmedicin är en kurs som jag har för kvinnor där vi jobbar med kvinnlighet. Vad har det med månen att göra? Ja, månen som en symbol för det cykliska varandet. Alltså att vi är olika. Men vänta, det har den väl alltid varit? Månen har alltid varit cyklisk, eller vadå? Ja, den snurrar ju i alla Ja, fall. just det. På rätt så bra, har gjort rätt så länge. Och vi kan lära oss någonting av det. Vad? Vi kan lära oss att ge oss själva möjligheten att vara olika vid olika tider. Det feminina varandet. Nu blir jag så nervös så nu vet jag inte vad jag säger. Månen står lite fel kanske. Nej, det gör det nog inte. Nej, men vi kan... hjälp mig. Du, vi kan återkomma. Ja, Du gör kan det. grubbla lite på... Nej, men jag skulle vilja veta, vad är detta för någonting? Jag menar, jag har tidigare sagt hypotesen, detta kanske är god fiction och dålig sanning. Men det kanske är någon form av lek, någon form av spel, ett Nintendo-spel eller det här så enormt populära Dungeons and Dragons. Det är ju väldigt fascinerande det som berättas och även om det inte är sant så kan det ha ett annat värde. Jag vet inte, men Ja, underhållningsvärde kan du ju ha. Nej, men det har inte det eftersom det leder till en sån farlig människosyn. Det här är Och därför mediavåld, att hela den här historiska Mediavåld. bakgrunden handlar om en helt enkelt ny nazism som håller på att formas i Europa. Du menar alltså att det är snarare politik än något kommersiellt i det Det hela? kommer att leda till en ny människosyn där en liten elit ser ner på de vanliga och vi drabbas av en ny nazistisk period. Och vi måste sätta stopp för New Age. Jag kan inte verifiera vad du säger. Jag menar, får vi säga
fråga något här? Arten av det här slaget, vad är detta för något? Är det bara roligt eller vad är det den största mer? utmaning kristendomen någonsin har mött. Ja, men vänta. Du tjatar hela tiden om din lära. Jag tycker också det verkar dumt. Ska vi slå oss ihop? Tjata inte om kristendomen hela tiden. Jag vet att det är ditt jobb, men vi respekterar varandra. Ja, men det är därför jag är här. Nu vill jag gå vidare till Rauni-Lena, det går tillbaka till Rauni-Lena Luukkanen här. Vi var inne och snackade om de här rymdgubbarna. Finns det några här ikväll? Säkert. Går det att känna igen dem? Titta på dig själv. Jo, men hur visste du att jag var en då? Du ser ut som en bild jag har sett av en levande humanoid. Jag fick den i Ryssland av Dr. Pritcher som är tekniskt laboratoriets chef. Och den ser exakt ut som dig. Men du har lite större öron än jag opererar ut. Jag måste säga, det är djupt diskriminerande. Och Nej, jag har inga fördomar mot rymdgubbar. Jo, men det är någonting ont i det här. Det är det. Förlåt. Alltså, har New Age någonsin dödat någon i Guds namn? Jag bara frågar, vad har ni gjort i 1800 år? Men vänta, det är inte fan, vad ska alla hacka? Det är inte Stanley som har gjort det. Ja, men bråka inte. Stanley har inte slagit igen. Shamanismen slaktade människor när man tillbad sina gudar i gamla tider. Och det är de här indiankulturerna ni vill ha tillbaks nu igen. Vänta! Nej, det går inte att göra ett program längre. Franska kyrkan, katolska kyrkan tog koll på 1,6 miljoner som inte trodde på kristendomen, de trodde ändå på Gud. Okej, sluta med den här jävla religionsdebatten. Jag vill inte ha den. Jag vill veta mer om rymdgubbarna. Mer om rymdgubbarna. Har du själv träffat några? Jo, det har jag faktiskt. Du har träffat några? Nu börjar det bli riktigt. Jag har träffat olika sorter, det vill säga olika raser. De stora, de små. Men det som är viktigast, tycker jag, är som läkare, är att när jag har läst om obduktionsrapporterna, så deras anatomi är annorledes. Och när du talar om sex i rymden, så den lilla ET-rasen har inga sexuella organer. Hur fortplantar de sig? Ja, hur gör de det? Ja, hur gör och de? då kommer vi till hybrider som du snackade om, att man kanske har artificiell insemination som jungfrufödelse kanske också var. Och kyrkan accepterar inte att... De långa då, har de könsorgan? Pardon? De långa rymdgubbarna? Nej, de små har inga. Nej, men de långa rymdgubbarna, har de Jag har bara då? sett obduktionsrapporterna av de små. Jaha, så de långa vet du inte om de har? Nej. Du ska också utgå ifrån, Robban, att vi lever i tredje dimensionen. Vi har en DNA-kod och vi har två stycken strängar i den. Vi har 64 proteinsyror i den. Va? När vi går in i fjärde dimensionen... Det utgår jag alltid. Ja, jag vet det. När vi går in i Kallemans rapport då. Han säger att när vi går in i Maya-ålderns slutfas, när vi går in i 2000-tal, det var vad ni ville veta förut. Då ska ni veta att då går vi upp i fjärde och femte dimensionen. Vi klär på oss en ljuskropp. Och vi har spelat roller som män och som kvinnor på den här jorden. Och vi har varit i solsystemet. Vi har varit på många planeter, va? Vi själar har bott överallt. Så när vi går in i... Vänta lite grann. Nej, nu ska du vänta. Jag vill höra om gökat. Humanoiderna och människorna. Jag förstår inte ordet. Vad är gökat? Det är könsumgänget. Jaha, bra. Det är mycket bättre än vad män gör här och kvinnor här på jorden. Det kan jag säga. Eftersom men vänta, det har ju varit mellan människor och humanoider. Om du har sett en film, Cocoon till exempel, men där jag ser det bank. Det är en energi som kommer jag till dig. ser aldrig såna får en filmer, men orgasm du verkar ha utan sett en och annan. Att röra en annan människa. Du, är det någon slags könsumgänge mellan människor och humanoider? Enligt rapporterna det är det. Ja, De skapar en ny det? ras. Till exempel, de säger att de har skapat oss, men de är missnöjda eftersom vi här i solsystemet är den enda kindergarten som mördar sin egen ras. Alltså det gör vi i Jugoslavia-området idag. Ja, du får tala för dig själv. Vem har orsakat alla de här krigerna? 78% av krigerna är orsakat av religionerna. När vi blir kvitt med religionerna så är det fred. Du snackar mycket om raser. Hallå? Du snackar mycket om raser, så det de håller på att göra genom att korsa, de håller på att förädla fram en ny ras. Om du tänker på dig och mig. Är det så? Om du tänker, är det så? Nej, inte en ras. Om Nej, du men tänker på förädla dig fram och mig, flera och tänk finare på en- raser. tänk Är det på- så? Tänk på en stenålders Men människa. lyssna. Håller de på att ta fram bättre raser? Människorna, som läkare Hallå? säger jag. Jo, på De det gör sättet. det.
På det sättet att du och jag använder 10% eller mindre av hjärnans kapacitet. Men de håller på att försöker plocka att vi fram har mer. finare raser. Att vi har mer. Och också 80% av hjärnan är vatten. 80% av hjärnan är vatten. De försöker att det är din hjärna kanske möjligen är mer än 80, jag vet Hon har inte. inte ens följt med sin egen medicinska vetenskap. Jag förstår inte din dialekt, det måste vara danska, men i alla fall. Jag bara säger om vi får en ras som hatar inte, som är inte så negativ som kyrkan mot andra åsikter, då är det bättre. Och Du har de faktiskt en påstår faktiskt särskild att de glans har i ögonen edlat när du oss från talar om den här nya stenåldersmänniska rasen. Det är hit, men otroligt. vi är dåliga, vi mördar vår En egen alldeles ras. särskild glans får du i ögonen när du talar om den här nya rasen. Exakt, och du har exakt den glansen. Robban. Du har den Nu tar vi Har inte jag det också? Nu tar vi en civilingenjören. Har inte jag någon sån glans också? Civilingenjören här och UFO-forskaren Göran Norlén. Du har följt Raunde-Lenas arbete länge och håller själv på med tefat, fast kanske lite mer kritiskt. Håller du med henne? Inte ett spår egentligen, faktiskt. Jag har i princip lagt av med det här med UFO. Och man kan ju förstå det när man hamnar i det här sällskapet, varför också. Men det är ju faktiskt så här att UFO Sverige, som jag då representerar, vi har ganska stora invändningar mot den här typen av ufologi. Den hör egentligen inte hemma på ett sunt, ska vi säga, logiskt plan. Har ni hittat Det här några är- riktiga tefat? Ja, vi kan ju säga så här. UFO Sverige gör ju vad man kan för att undersöka rapporterna. Har inte du sett de här sensationella rapporterna? Nej, jag har inte sett dem. Det tycker jag också är lite konstigt här, va? Att hon är med på konfidentiella möten och ändå sprider man data därifrån. Det tycker jag är lite märkligt. Får jag kommentera? Ja visst, varsågod. Jag har snackat med en general som är kosmonaut i Ryssland. Han gav som gåva till en finsk vetenskaplig center en bit av en UFO. Vad hette han? General Popovic. Vad var det Pavel för bit? Var Popovic. det ratten eller vad var det för bit? Nej, det var bara en bit och även jag håller den i handen. Sen jag var i Norge och hörde kunde man på se att det TV var tefat? Hur vet du vet du ja. att ingen har även sett en bit av en UFO Nej, eller men hur vet du undersökt att det var laboratoriet. det? Hur vet du att det Och var vet du det? vad han representerar UFO Sverige? Vet du Men vad får jag UFO fråga, Sverige gjorde? hur vet du att det var en bit av ett tefat? tefat? Ja, de sa det och sen Jaså? vår militär undersökte det. Men vet du vad Vänta, UFO Sverige gjorde? vems Den här kommer Vems militär? Titta på den, jag har sagt det. Max, lugna dig. Självklart vår militär, men vad Vår gör vi militär, en bit det där finska UFO militär. Sverige skriver ett brev till Japan och säger att intervjua inte Japans TV som kommer i Sverige. De är alla med UFO. lögnare Nu som är det har bråk mellan liksom, UFO-sekterna. Det orkar jag inte kontakter. höra på. Vad var det för militär som undersökte din tefatsbit? Den första militär var ryssisk. Ja, men du sa Men vår sen fick egen vi militär. den till Du har väl aldrig Finland. räknat dem som Till dina? Finland fick vi den också. Vem undersökte det? Ha, vår vetenskapliga laboratoriet. Robban, Men Nej, men Ja, jag tror ju inte på det där. det spelar ingen roll. Jo, Det är en spelar sannhet viss i alla roll. fall. Det är en sanning i alla fall. men får jag säga någonting? lyssna nu här. Roswell 1947 så kraschade ett skepp med 16 humanoider i. Det kommer Steven Spielberg att lägga ner $100 miljoner på en ny film efter att filmen lanserades i år. Och den filmen har man undersökt hela området, talat med militär, privatmänniskor. Och det finns 1000 intervjuer som har presenterats på CNN i år. Varför Den håller de det filmen kommer att hemligt? presenteras om 2 år. Varför håller de det hemligt? Militären la locket på, inte människorna. Varför? För Ingen massan aning. blir psykotisk. Vi har inte- Du vi har och ingen några till kunskap. är de enda som klarar det utan att bli Nej, psykotisk. tvärtom. Alla klarar Du det. sa det förut. Jag sa att Där alla gick det klarar ner det. en jävla Militären massa anser att poäng. de inte klarar det. Jag sa att militären Hur många av utställarna på Peace in Mind röker hasch? Det är nog ganska många. Det var synd du. Vad var det som var synd? Det inte var någon. Med andra ord, Var det ingen? då kan vi väl vända på Var det. det ingen? Ja, du hörde ingen. Nej, men du sa att det var ingen. Det har ju du ingen aning om. De svarade inte. Du vill väl att de Nej, ska men vara du sa ärliga, att va? det var... Nej, men titta, nu har vi vetenskapsrätt. Titta här. Ja, har vi något förnuft? Vad drar vi för slutsatser här? Robban, ta upp det här med Nej, den här men- omvända rasismen istället som Jo, men det tycker jag väl. Jag tycker inte den är omvänd. Ja. Det tycker jag. Förnuftet. Jo, nej men det är okej. Lyssna här. Jag svarar gärna om jag får. Jag menar, det farliga med det här är att liksom
sanningen kommer i kläm. Det här är väldigt roligt, men sanningen kommer i kläm. Tack ska ni ha. Jag har äntligen lyckats. Jag har äntligen lyckats bli osynlig. Titta här. En klocka som flyger fram genom luften av sig själv. Men vänta ska ni få se. Det ska bli ännu värre. Inget huvud, ingen hals. Ändå hör ni mig. Och titta här. En skjorta som svävar fram genom luften till synes utan stöd. Hur kan det komma sig? Men snart är jag helt naken och det är då det roliga börjar. Spökar det? Vad är det som händer? Ring polisen! Ja. Ring Nobelpriskommittén! Ja, mina damer och herrar, jag var skeptisk. Tack ska ni ha! Jag var skeptisk innan det här programmet började. Nu är jag helt övertygad. Det är bluff alltihopa det här New Age. Vi är tillbaka på jorden på fredag 22. Då gäller det EU. Häng med då.